Huset med adress Svartmangatan 20 byggdes 1666 av hovmålaren David Klöcker Ehrenstral. Han har bland annat gjort plafonden i Riddarhuset där han framställde Moder Svea omgiven av dygderna. Även på slotten Gripsholm och Drottningholm finns plafonder gjorda av honom. I Storkyrkan återfinner vi jättemålningarna Den yttersta domen och Korsfästelsen. I mitten av 1700-talet öppnade Peter Hinrich Fyrman en vinstuga här, som bland annat flitigt gästades av Carl Michael Bellman, Tobias Sergel och Erik Palmstedt. Fyrman var för släkt med Bellman. Han var styvfar till Engela Friederlein, mor till Bellmans hustru Lovisa Grönlund. Under andra halvan av 1700-talet tog Tyska kyrkan över huset och idag är huset en del av Storkyrkoskolan.